Jag har mycket stor respekt för den oro som medborgarna kan känna för den rapportering som har varit av eventuellt läckage av uppgifter, av viktiga uppgifter. Däremot så är jag också väldigt besviken över den uppvisning som vi såg igår ifrån oppositionspartierna. Där jag tycker att man åsidosätter då den konstitutionella granskningen kring om det faktiskt har begåtts ett fel här. Och istället föregår den och nyttjar misstroendet som är en otroligt stark åtgärd på ett väldigt oseriöst sätt och därmed sätter ett viktigt politiskt verktyg ur spel. Men att åtminstone Anna Johansson som hade direkt ansvar för Transportstyrelsen, att hon skulle avgå var väl ändå inte så konstigt, eller? Anna Johansson har ju valt att ta ett sådant ansvar nu och också begärt en ledigande hos statsministern som också har beviljats. Dock så tycker jag att det hade varit att föredra ifrån vilket sätt, vilken vinkel man än ser detta. Om man inte hade varit så trigger happy från oppositionens sida, utan att vi faktiskt via en konstitutionell granskning hade kunnat skaffa oss en bild av vad det verkligen var som hade skett och hur ansvar i så fall skulle utkrävas. Kan det inte vara läge för lite självkritik också? Jag tror att det finns en betydande sådan självkritik även i regeringen och i regeringskansliet kring den här frågan och dess hantering så här långt. Men det sätter å andra sidan inte åt sidan att det läge som vi nu hanterar idag med utgångspunkt ifrån det här oseriösa sätt som oppositionen agerade på idag, det förminskar inte det på något sätt. Man riskerar att kasta ut hela Sverige i politiskt kaos utan att ha en klar bild över vad det var som faktiskt hade skett. När blev du själv informerad om att det pågick en förundersökning om Transportstyrelsen? Det har ju inte varit utav en fråga som överhuvudtaget har varit närliggande i mina områden. Utan det har skötts utav de ansvariga statsråden. Och när blev du informerad? Statsrådsberedningen. Ja, i samband med att det blev klart att generaldirektören fick också ett föreläggande. Jag vet ju också att hon fick gå då tidigare under året.